Anders Bagge blev tittarnas stora favorit i Melodifestivalen som avgjordes tidigare i vår. Efter stor dramatik i finalen slutade han på silverplats, efter vinnaren Cornelia Jakobs. Anders Bagge fick dock flest röster av alla artister från tv-tittarna. Men i totaltabellen sänktes han och bidraget, Bigger than the Universe, efter att vinnaren Jakobs bidrag, Hold Me Closer, fått fler poäng av de internationella jurygrupperna. När SVT en tid senare offentliggjorde det fullständiga resultatet av årets melodifestival stod det klart att Bagge fått en halv miljon fler röster från tittarna än vinnaren. Men Bagge var inte alltför nedstämd efteråt. Tvärtom var han glad, efter att äntligen ha vågat ställt sig längst fram på scenen. Den folkkäre tv-profilen, idoljurymedlemmen och framförallt allt framgångsrike musikproducenten, gjorde vid 53 års ålder debut. Jag tror att jag är lyckligare än Cornelia Jakobs. Jag ville komma tvåa eller trea, jag ville inte vinna, sa Anders Bagge efteråt, till SVTs kulturnyheter. På måndagen var Bagge det stora affischnamnet när TV4, S sommarunderhållning, Lotta på Liseberg, hade premiär i Göteborg. I programmet berättade Bagge för programledaren Lotta Engberg och publiken att det här var den allra första gången han återigen skulle sjunga i tv efter succén i Melodifestivalen. Ett sus gick genom publiken innan Bagge tog ton med sin melohit Bigger than the universe. Gensvaret var lika direkt som kärleksfullt. Hela Liseberg ställde sig upp och sjöng med i låten och det gick tydligt att se hur berörd Bagge var på scenen. Efteråt var även tv-tittarna helnöjda med kvällen, där även Charlotte Perrelli, Eagle-Eye Cherry, Clara Hammarström, Tusse Kisa och Nadja Holm uppträdde. Sicken kväll det blev, underbart, skriver en helnöjd tittare i en kommentar till TV4, S Instagram inlägg om programmet. I kväll satte ni ribban högt. Sjukt bra artister och deras röster. Bagge som alltid får en att fälla tårar när han uppträder, skriver en annan tittare.